Jag heter Kristoffer Wilson och är kyrkoherde i Hägerstens församling. Jag vill berätta för dig om dopet, det kristna barndopet. När man får ett barn, då är det för de flesta människor det allra största som händer. Och det är så stort att de vanliga orden inte riktigt räcker till. Därför bjuder vi in till en fest här i kyrkan som är precis så helig som det känns på insidan. Vi låter klockorna ringa så att alla i bygden får höra att ett barn är fött och någonting stort har hänt. I dopet så gjuter vi vatten på barnets huvud och vi säger ett löfte att en god Gud kommer följa ditt barn på livets resa, hur det än blir. I dopet får du också samla alla som är viktiga för dig att glädjas tillsammans och hålla högtid. Så välkommen in till oss i Svenska kyrkan att fira dop och vara med om någonting helt unikt tillsammans med ditt barn. Välkommen!